En av Gustavs specialiteter var ju att måla unga, vackra kvinnor, och det fick han väldigt mycket användning för under sina reklamkampanjer som han gjorde under 20- och 30-talet. Det här är en av de mest berömda från 1925, där en ung kvinna på en månskära visar upp sina nya silkesstrumpor. The Blue Moon Girl kallades det här motivet, och Blue Moon Silk Stockings var ett begrepp som blev välkänt. Den här kampanjen höll i sig ända fram till in på 30-talet, och den som ville kunde skicka efter en dekal med det här motivet att fästa på bilen. Det blev en tidig pin-up girl vid en tid där begreppet inte ens var uppfunnet. Det kom ju senare på 40-talet.